suddenly the change was here. Cold as ice. Två sidor som man ser. Jag är frisk. Och där blir jag sjuk. Så det är två sidor hos mig. Och jag har alltid varit två eftersom jag är tvilling. Och här är det verkligen tydligt hur jag känner mig när jag blir sjuk. Suddenly the change was here. I took häftigt med The Change. När den kom, hela den texten, och så fick jag liksom en sån andlig känsla. Oerhört andlig styrka. Och det var magisk. Jag vet inte vad som hände, men jag har nästan aldrig upplevt något sånt. För det var som, jag vet inte, det var en annan värld bara. Så det var så tydligt allting. Jag bara skrev texten. Skrev låten, det gick väldigt fort. Och sen, så att efter så var jag så här, kändes som den här, det är någon annan som har skrivit det här. Så det var lite så flummigt faktiskt. So we shine on a new clear day. Det finns ju en låt som tagit mig fram till nu nästan. Att kunna lyssna på överhuvudtaget, och det är The Change. Framförallt den här med symfoniorkestern. För att den text Marie skrev och melodi, det sammanfattas så mitt i prick hur jag kände också när hon blev sjuk. Still we wonder. Ja, alltså det var så, det är liksom så två sidor hela tiden. Det är liksom en otroligt tufft och jobbigt, och sen så är det liksom ändå att man är så jäkla tacksam över att man lever. Så det är... Det är jobbigt när folk tycker synd om det. Samtidigt som man tycker det är underbart när folk bryr sig ju. Och liksom undrar verkligen hur man mår, och liksom, så man inte är rädda. Så man kan prata om cancer och liksom, utan att bli livrädd. Liksom. Alla vet ju det. Det står i alla tidningar. Det måste ju leva med. Det gick att sjunga igen. Liksom. Det var otroligt skönt. Alltså. Jag trodde ett tag inte skulle funka alls, faktiskt. För att det var så speciell... Den glädjen att det kom tillbaka. Alltså, det var så stort. Så att det... Då blev det så. Jag kom åt öronen. Men
det är sån styrka i det här. Alltså även om det är svårt så är det så otroligt mycket styrka. Och ja, det är fantastiskt. Så jag liksom ska säga det. Det känns som att det kommer liksom bara glädje på något underligt sätt nu. Och det, jag kan inte förklara det. Det kommer tillbaka glädjen liksom. Och uppleva det är... Jag är så tacksam för det. Så det... Så man kan lika bra skratt. Varför inte? Someday we will understand.